Hej och hälsningar från Småland. Jag vill först tacka för en fantastisk termin och sen vill jag be om ursäkt att jag inte kunde vara med idag. Jag hoppas att filmen hjälper att förstå skillnader mellan de olika begreppen. Jag ska först försöka att klassificera olika förhållanden enligt antal partner som finns inblandade. Tack vare det judisk-kristna inflytande har monogami etablerat i världen. Monogami är ett förhållande mellan två parter. Och här är könet obetydligt. Det som är inte acceptabelt är att ha mer än en partner åt gången. Men det är accepterat att byta partner. Och har flera partner under livstiden. Väldigt få djurarter är monogama i naturen. Och bara 20% av de urgamla civilisationer som vi känner hade monogami som en etablerad ordning. Men varför är vi monogama? Vi får säga att monogami har hjälpt oss mot svartsjuka, våld och överförbara sexuella sjukdomar. Det finns många som tycker att det blev en bättre omgivning för att utfostra barn. Allt det gör att monogami blir mer social önskvärda. Men kanske om det inflytande hade varit muslimsk, vore vi polygama. Polygami är ett förhållande mellan flera parter. Beroende på delningen har vi polygyni, som är den mest förekommande, som är en man och flera kvinnor. Polyandri, en kvinna med flera män. Och polygynandri, som inblandar flera män och kvinnor som bor på olika platser men som är tillsammans under perioder varje år på grund av svåra omständigheter. Om vi kommer tillbaka till ett monogamt förhållande vet vi att många inte håller sig och att otrohet förekommer ofta. Vi kan beskriva otrohet som ett kärlek eller sexuell äventyr utan att berätta för sin partner. Det finns partner som vill gå ett step forward, det vill säga de har det som kallas för ett öppet förhållande. Man har sexuella äventyrer med partners tillstånd. Men om vi går två steg forwards hittar vi de som har ett polyamoröst förhållande. Och det är det som vi ska prata här idag. Polyamori betyder flera kärleksförhållanden samtidigt. Poängen med polyamori är inte bara sex, utan en kompendium av kärlek, romantik, förälskelse, intimitet och samhörighet. Polyamori är alltid genom en ömsesidig överenskommelse av alla olika som är involverade. Polyamori är de icke-monogama relationer där det är accepterat att älska fler än en person, där tonvikten ligger på öppna och ärliga relationer. Tack.